Tjatandet är över. Okej. Det tog 2 år. Vad har hänt? Men jag har köpt en dator. Yeah. Finally. Och jag har brutit allt jag har sagt de senaste åren om vad jag ska ha för någonting. Har inte följt en enda av mina egna regler. Nej, faktiskt inte. Några grejer, men inte mycket. Nej, det är inte många rätt där. Men kan det jag är säga. alltså, jag vet ju vad det är för du har köpt. Alltså, vilken enhet. Åh herregud alltså. Hade det varit så att min dator funkade lite sämre, då hade det varit 2 likadana datorer nu. Men det var ju en väldigt bra deal, så att säga. Det var, jag vet inte, jag har haft en väldigt tråkig, alltså sen typ senaste släppet så har jag varit sjuk. Så jag låg hemma förra veckan i feber. Och så, ni vet, jag tror att det är ganska många lyssnare som känner igen det här att man har lite så bevakningar på prisjakt. Och jag har haft lite bevakningar. Jag har lite bevakningar på Mac-datorer och jag har lite bevakningar på Lenovo och lite Asus och ja, lite sådana datorer som man har varit sugen på att köpa, så att säga. Och helt plötsligt så torsdag, när var det? Jag skickade till dig direkt. Och lunch ungefär? Ja, torsdag lunch typ. Jag ligger i sängen, tycker allmänt synd om mig själv. Sista feberfrossningarna var där liksom. Så plingade det till i telefonen. Ding! Priset är nedsatt på 2 datorer då som jag har haft lite span på. Och jag tittar först på, alltså det måste vara något som är fel. Det är något som är fel, för de här är alldeles mycket, de är mycket dyrare i vanliga fall. Så, det måste vara en sån här begagnad enhet eller ja, någonting. Exakt. Ja. Något som har blivit, det är något som har felregistrerats på prisjakt liksom. Nej. Det är Elgiganten som har rea. Påskrea. Så jag har köpt en Asus ProArt P16. Den har tidigare, när jag började titta på den så låg den bara 32-34 tusen typ. Den har varit nere på 26. Tycker fortfarande lite mycket. Nu damp den ner till 18. Alltså det är sånt hejdundrande bra pris för vad du har fått. Jo, men jag tycker det. Gå igenom lite specs. Kom igen nu. Spexbomb. Spexbomb. Det roliga också att jag är inte förberedd på det, så jag måste från huvudet komma på vad fan jag har i datorn. Okej, vi kör så här. Den du har köpt där, 16 tum. Den har OLED-skärm. Den har IR-sensor från Windows Hello. Ja, men what? Just det. Jag pratade med Ruben lite fram och tillbaka. Är det värt det? Är det värt det? Han bara, ja det är värt det. Fast du förlorar ju biometrin. Jag bara, fast den har ju Windows Hello, har den inte det? Jo. Han bara, ja fast det är väl en kamera? Jag bara, ja fast det är ju IR också. Det är ju lite mer så Face ID-grej. Och nu har jag fått prova det. Väldigt trevligt på en dator faktiskt. Väldigt, för alltså, du sätter ju dig alltid in med skärmen mot dig. Ja, det är skitbra. Det är perfekt. Det är inte samma som en mobil när du kan ha den lite allmänt överallt. En laptop är ju alltid schmack, rakt framför. Titta rätt in i plytet på dig. Men 16 tum, jag satt och vägde för den andra datorn som också släpptes samtidigt med lägre pris var PX13. Så 13,3 tums samma modell. Så ProArts PX13 någonting. Och jag har alltid gillat min 14-tummare. Så jag lutade ju ändå mer av den. Men efter mycket om och men så beställde jag mig en 16-tummare. Och den är OLED, 4K-skärm, 32 gigs RAM, 1 terabyte SSD-hårddisk, 4060 grafikkort och så en Ryzen AI 9 HX 370 någonting. Det är en sån här fantastisk Copilot-PC. Det står 50 tops på MPUn någonstans. Man bara, och sen så läser du att på den där Ryzen eller Nvidia-processorn så har den upp till 280 eller någonting och man bara, oj, helt plötsligt var den där MPUn inte lika imponerande.
Men det är ju som sagt Pro Arts, så det är ju en creator-laptop. Jag har spekulerat lite grann tillsammans med min moder för att ta reda på för jag vill säga, en sån sänkning är inte rimligt. Vad är det som är fel? Och jag tror att jag har landat i en tanke som jag känner mig bekväm med. Jag tror att den är för... Vad sa du? Jag har också en idé, men kör du först. Okej. Nu vill jag nästan höra din idé först. Nej, men kör först. Okej. Min idé är att den är för creator. Och det finns för lite creator som köper dem på Elgiganten. Så de har köpt ett lager. Det är ingen som köper dem. Och alltså, det man ska ha med sig är att gamers och creators, spexen är inte så annorlunda. Men det finns 2 ställen där det är väldigt annorlunda. Som creator vill jag ha en väldigt färgkorrekt skärm. Med ganska hög upplösning. Men en gamer vill ha väldigt snabb skärm. Japp. Och du vill ha som gamer en överklockad processor. Det kan man lösa med den här säkert också. Ja. Men alltså, om man tittar på videos på den här datorn. Den här Zephyrus G16. Samma chassi, samma kylsystem. Tror den kommer med Intel-processorn dock. Men du kanske kan få den med Ryzen också. Osäker. Men jag tror att 60 Hz här i skärmen sänker den för många. Säkert. För att du som gamer köper inte det. Nej, men det kan nog stämma. De kör mycket 144. Ja, högre. För mig så skiter jag spelar inte spel. Nej. Så för min del är det sådär, bra deal! Så jag känner så, alltså jag typ känner som att jag har gjort årets deal, faktiskt. Jag tror också att det är en grym dator. Min ena tanke var att den är typ ett år gammal. Sen dess har 5000-serien... Inte riktigt, men nästan, ja. Ja, 5000-serien har släppts. Ja, det också. Så att det kommer komma en uppdatering på den här Pro Art-serien någon gång senare i år med 5000-serien på grafikkorten. I och med att det ändå är en top of the line PC liksom. Ja. Så av den anledningen tror jag att man säger okej, vi säljer ut det laget vi har och så kommer vi köpa in den nya för de som faktiskt vill köpa den liksom. Jo, men det är fortfarande på... Och jag har tänkt samma tanke. Och innan jag köpte den så satt jag och tänkte, hur skulle jag känna om det släpps en ny om 1 till 2 månader? Och jag insåg att jag skiter fullständigt i. Det är fortfarande en skitbra enhet som kommer räcka och hålla i minst 5-7 år till. Ja, alltså med tanke på den datorn jag haft innan. Den kostade 5000 för... 6000 kostade den för 5 år sedan. Precis innan jag började plugga. Och den har ju inte varit super, men den har ju löst det senaste 5 åren. Den här kommer ju lösa det och bra mycket mer. Så länge jag inte bränner in skärmen totalt. Ja. Nej, det är ju skitlugnt. Så för den sakens skull så... det gör inte mig så mycket. Så länge jag får en bra deal istället. Men det som gör att jag är lite osäker på den tanken, det är att då borde det varit Asus som sänkte den, inte Elgiganten. Och om Asus hade sänkt den, då borde alla andra haft samma deal. Och det har de inte. Nej, men de här återförsäljarna köper in dem och sen så har de sitt egna lager. De kör ju inte en direkt order till Asus när de köper in dem. Nej, så är det väl. Skitsamma i alla fall. Ja. Jag har en 16-tums monster-laptop just nu, känns det som. Och snart kommer vi inte behöva ha problem med din inspelning längre. Och du kommer exportera, det kommer gå fortare. Säg för inte podden. för mycket. Ropa inte här igen. Vi har, för er som tittar på videon så ser ni att jag har min resemick idag. Jag vet inte riktigt varför. För vårt system började pipa något fruktansvärt. Mitt system började pipa något fruktansvärt precis innan inspelning. Och jag har ingen aning om. Jag har startat om allt, provat allt. Fördelen är att jag har typ backups på mycket. Så jag ska bara, alltså nästa vecka någon gång så tänker jag att jag ska sitta och en del åt gången byta ut tills det slutar pipa. Och då får jag få reda på vad det är som tjuter. Rimligt. Jag ska så här plocka loss allting så det inte kan komma störningar någonstans från. Sätta mig på golvet och bara
när fasen tutar det? Och när tutar det inte? Och nu tycker vi tutar igång introt. Vad roligt det är. Kör introt. Så, då var vi igång. Jag tänker att Andreas bara fortsätter snacka för han har fler grejer på sin lista. Ja just det, jag kom på det. Jag hann faktiskt göra lite grejer innan jag blev sjuk. Jaha. Och det är att jag har gjort en ny wifi-installation. Mhm. Med Wi-Fi 7. Vilket jag inte har lyckats prova. För det är först nu jag äger en enhet med Wi-Fi 7. Men det kändes väldigt coolt. Mm. Men jag har gjort en Unify-installation på det här kära kaféet, Lillys Café i Kolltorp. Det är Kolltorp, va? Ja. Mm. Lite osäker på vad delarna heter på den sidan av stan så att säga. Men väldigt roligt att göra wifi-installationer faktiskt. Ja. Det är nästan så att jag blir förvånad varje gång hur mycket jag tycker om att göra wifi-installationer. Mm. Det är också hur väldigt många roligt. accesspunkter? 2. 2. Och sen Därför att de har en ganska fin betong. Alltså de har en över och en undervåning. Mm. Och undervåningen är ju bara personal. Liksom. Men det är en ganska fet ett betonggolv däremellan som är ganska tjockt. Så det Wi-Fi 7-signalerna nådde inte ner där. Nope. Och sen fibret kom ju in på nedervåningen. Så vi satte liksom routern nere och sen så drog vi en accesspunkt upp. Med Wi-Fi 7. 3 nätverk, ett så här infrastruktur, ett för dem själva och ett för gäster med sån login-portal. Det är första jag har fått göra det. Och jag måste fråga, jag vill spekulera lite med dig, eller fundera lite med dig Ruben. På ett gästnätverk, vad är okej för mig att filtrera? Allt. Men för att min egna router hemma, den tuggar ju. Om man har Unify eller Ubiquity så kan man ha sån, säker DNS från routern som skickas. Och då har jag valt att ha DNS över HTTPS till mullvad. Yep. Och då använder jag deras base, vilket är malware, trackers och ads. Yep. Så det är vad jag har hemma liksom. Så till att börja med så satte jag ju den. Och det tycker jag är så här. Malware och trackers tycker jag är inga konstigheter att spärra egentligen. Nej. Det är så här, det är bara det dåliga sidan av internet oavsett. Yep. Men ads. Ja. För det spärrar ju till exempel om du googlar och får sökresultat. Så du får ju upp sökresultaten. De översta, du vet de här som är ibland är sponsrade. Men du kan ju inte klicka dem. Nej. För de spärras eller försvinner iväg. Och på ett gästnätverk tänkt för gäster som ska kunna använda det för vad de vill. Inte vad de vill, men för rimliga gästnätverksgrejer. Så kändes det helt plötsligt inte riktigt okej att filtrera. Jag skulle säga att du kan filtrera hur mycket du vill. Jag Okej. skulle säga full on parent control om du nu vill det liksom. Alltså jag var typ inne på att så här, ska man sätta full family? För jag så här, vill vi endorsa gambling och vuxensidor? Kanske inte på ett café. Alltså Nej. vuxensidor hade varit lugnt, men sen samtidigt så här gambling, ja. Det är ju typ folk som vill göra stryktipset på Svenska Spel också. Ja. Och det är väl, ja. Alltså det är inte vad jag backar upp, men har jag rätt att säga vad folk ska göra på wifi? Om det är ditt wifi så kan du väl bestämma vad folk ska göra på ditt nätverk i och med att det kommer gå via din IP och så. Så att, ja. Jag beslutade mig till slut att nu går den via Cloudflare Security. Och sen så, ja, jag har hela Unifys sån här intrusion protection igång med deep packet inspection och så vidare och så vidare. Det hjälper ju inte om folk har krypterad
connection, vilket man ska ha. Så, men lite honeypots och sånt, för att jag vill ändå att vi vill ju säkra nätverk. Och sen så har vi ju infrastrukturen som är kassasystem och sånt. Det ligger på ett helt eget nätverk som är helt liksom isolerat från det andra. Och sen så ägarnas nätverk ligger ju också separerat, så att de har ju sitt liksom. Och så QoS, så att inte gästerna kan använda mer än, nu tror jag de tillåts upp till 70% av bandbredden som max. Sen så blir det kappat för att vi måste fortfarande kunna ta betalt och göra hela sin grej liksom. Av förklarliga anledningar. Men alltså Unify Express och de här Unify Express 7 och accesspunkten AP7 Lite U7. Väldigt trevliga enheter. Kan starkt rekommendera dem faktiskt. Jag är ju, om jag flyttar större, så är jag väldigt sugen på att sätta upp en eller två sådana accesspunkter beroende på alltså du kan ju börja med en router. Jo, det är liksom så här. Vi har steg här vad jag ska köpa. Det här, ni har lyssnat för länge för att höra detta. Men alltså så här. Vi har steg. När jag flyttar, när jag får pengar, när jag får tummen ur röven. Bara för att du nu har köpt din dator. Bara för att du har köpt din dator nu så ska du hålla på. Jag är väldigt kaxig just nu, känner jag. Jag känner mig också väldigt fattig just nu. Alltså så här, låt en pojke få drömma lite. Jo, men släng ut din jäkla Orbi och skaffa dig Unify. Den måste bytas snart. Ja. Den är snart för gammal. Men den nya Unify Express 7, den skulle vara alldeles utmärkt till er. Ja, den är perfekt. Ja, sätt den bara inte bakom en metallskåp. Nej. Den ligger inte bakom en metallskåp. Jag vet inte varför jag fått för att den gör det. Nej, men jag vet inte. Den har stått där bredvid er blåa metallskåp ett tag. Ja, den har stått bredvid. Det är ett träskåp. Är det det är väl för fasen inte ett trä? Jo. Varför har jag fått för mig att det är metall då? Jag vet inte. Nej, i alla fall. Nej, men det ska inköpas någon gång. Men samma sak där. Det funkar, så jag har ingen anledning att stressa. Säkerhet, Ruben. Jo, det är det. Den lilla detaljen. Nej, men du får helt andra möjligheter, och det bästa är när jag kan ta och introducera människor som inte är så teknikintresserade för teknikens fantastiska värld. Och min kära kompis då, jag älskar honom. Han är fantastisk. Men teknik är inte hans starkaste sida. Men att jag nu då, sen han började med sitt café, har introducerat honom till ChatGPT. ChatGPT är hans bästa bro numera. Alltså, du ska veta vad han använder ChatGPT till. Det liksom. Från att det känns som en sak för dumma människor. Till man bara, fast prova. Det kan mycket väl vara så att det är för dumma människor, men det kan också vara för människor som är helt okej smarta också. Jag rekommenderar ChatGPT till ett användningsområde till en kollega senast idag. Ja. Att hon stod och diskuterade vad man ska köpa för smartklocka, och så började jag dra hela min liksom säljpitch på att köp inte den absolut dyraste om du inte vet vad du ska använda den till, vad är det behov. Är det så att du bara ska använda den för att springa, vilket var det hon tänkte göra. Ja, men köp en billig variant som har pulsklocka och lite GPS, så kan du lösa det, och sen så ifall du har mer behov, kolla på det senare. Om du redan nu ser behov, kan du kolla på någon annan. Och så sa jag, men gå in i ChatGPT, släng in de 5-6 stycken du kollar på. Ja. Skicka in länkarna. Skriv, hej, de här funderar på. Ställ mig 10 frågor som jag kan använda för att se vart jag ska ta mina beslut. Ja. Och rekommendera mig vilken av de här eller någon annan jag ska köpa. Här är min budget och det här är mina behov. Okej, ställ 10 frågor och svara på dem. Och sen får du liksom ett hum om, men ungefär här borde jag lägga mig liksom. Skitbra! Ja, men alltså, jag kan leva utan ChatGPT. Det är inte ett problem. Verkligen inte så. Och majoriteten av tiden i min vardag så gör jag ju det. Men det finns vissa saker som den bara gör så mycket effektivare. Så att det är en sån fruktansvärd time saver. Men jag vet inte, jag och min sambo hade den diskussionen senast igår. Att bara så här,
fan vad man börjar bli beroende av ChatGPT och det är lite läskigt att man liksom bara så här, jag ska skriva en text eller skriva någonting, något meddelande någonting. Jag kollar med ChatGPT. Det är lika bra. Där gör jag först. Där skriver jag själv först. Och sen skickar jag in den och ber den förbättra. Så att ibland kan det ju bli att jag är lite slarvig för jag vet att men det justerar ju den. Men jag vill fortfarande inte jag vill inte förlora förmågan att kommunicera mänskligt i text. Nej, men det gör man inte. Men alltså, och sen så ändrar man om texten. Säg inte det. Jo, men sen ändrar man ju texten man får utav den liksom. Ja, det gör man ju också. Men det är liksom det här att det hjälper så mycket. Och det finns massa andra, jag kommer komma in på det när jag snackar lite andra grejer sen. Men alltså det finns så mycket som den är bra för här. Japp. Men det roliga då, som jag skulle komma till, det är, han har aldrig liksom rört ChatGPT. Nu är det ju hans bästa buddy. Han frågar ChatGPT om allt. Vad han ska titta på för filmer, vad det är, snacks. Han har liksom skaffat Lifesum Pro för att den har en AI-kamera. Så att han kan logga kalorier och makron och allt vad det nu är genom kameran. Och så får jag så här bilder. Den var det rätt! Jag bara, tills du häller i 2 matskedar extra matolja där i och den inte kan se att det är mer olja i den än vad det brukar vara. Men den ger ju ett hum. Till att när han nu också då har tillgång till, du vet, hela dashboarden bakom Unify. Och han kan se all statistik och allting som händer. Och han sa, vad är det som händer? Och så skickar han så här bild, printar. Vad är det här? Varför blev det så? Hur funkar det så här? Ja. Så nu är nice. nu bedriver jag en IT-konsultingfirma som heter Montech. Nej, men jag brukar säga det till mina polare eller liksom familj bara så här. Du kan skriva till mig när du vill. Jag har öppet 24/7/365 med varierande svarstid. Och det gäller också alla era lyssnare. Alltså, Ruben Andreas Tech Support öppet 24/7/365 varierande svarstid. Varierande svarstid. Det kan ibland vara så att det går upp till en vecka. Exakt. Eller mer. Det beror lite på hur ofta man är inne och kollar också. Ja. Nej men älskar det så. Jag fick senast frågan häromdagen om att sätta upp smarthögtalare och vad man skulle välja. Alltså det är mycket sånt. Det är väldigt kul. Det är väldigt roligt. Jag ville byta ut alla mina. Men det är ett projekt för ett senare. Till vad? Men jag tror att jag skulle vilja gå Sonos-hållet. Ska du köra Ikea-vägen eller ska du köra Sonos-vägen? Ja, jag är inte rik. Ikea-vägen helt enkelt. Så jag måste börja någonstans. Ja. Då får man börja med Ikea. I så fall, tänker jag. Men det är ganska bra sprutt till dem också. Ja, Sonos hade inte varit fel, men det är ju prislappen som dödar den. Sen har de haft ett problem med appen på senaste, så jag är lite skeptisk. Och just nu så behövs det byggas upp buffert igen. Jag har inte tömt min buffert. Nej, men teknikköpsbufferten. Ja, men faktiskt. Lite så. Alltså jag överväger ju på om man ska ha separat grejer nu. För en buffert. Om man ska ha många konton på mina banker. Ja, det har jag också. Ytterligare ett konto som är så här teknikbufferten som man bara fyller på med x antal kronor. Så blir det är bara därifrån du får ta pengar. Om du ska köpa teknikgrejer som inte är liksom direkt nödvändiga. Alltså typ din telefon håller på att gå sönder och du inte kan använda den. Okej, du måste köpa en telefon. Fast då får man ta det från nödbufferten också. Ja. Om mobilen går sönder så är det nödbuffert. Ja. Det är inte en teknikbuffert. Nej. Nej, men här liksom, om man har liksom, roliga teknikgrejer. Ja. Som inte är liksom, direkt nödvändiga. Ja, fattar. För då har man en cap som att kan gå bananas. Ja, men ny laptop, ny mobil, sånt. Det är ju livsförnödigheter. Det är ju inte typ mat. Vadå, behöver man mat och sånt också? Nej. Jag har ju en ny laptop. Ja. Vad ska jag med mat till? Det är ju vår nu, man kan ju inte köra gräs. Haha. Ska vi skärpa till oss eller? Nej.
Nej. Du har lånat en rosa mobil. Alltså, det är den mest rosa mobilen jag har sett i mitt liv. Kolla videon ni som kan. Men alltså Ni det som kan- är... Det här. Jag fick en Pixel 9a skickad till mig från Google. Mm. Och de valde helt rätt färg. Ja, den är så rosa. Den är så rosa. Den är ungefär rosa som en mick. Ja, den är väldigt... Min är dock lite mer skrikig. Men Ja, jag skulle säga att din är lite mer åt ett lil. Men det kan vara att du har blått också. Ja. Men den här är något ljusrosa. Men det är en fantastiskt vacker färg. Det är bara att jag hade aldrig köpt den här. Nej. Jag hade köpt någon av de andra färgerna. Mm. Men det är en väldigt trevlig telefon. Ja, alltså för priset 6590 spänn. Alltså, som instegspriset, ja. Ja, Mm. alltså det är en bra lur alltså. Ja, nej men verkligen. Och så här, Du som har testat den, alltså, vad är liksom de stora grejerna som skiljer den mot den vanliga 9? okej. Hör och häpna. Ja. Vad som skiljer den från den vanliga 9. Mm. Något sämre skärm. Du har väl lite större bezels också. Ja, men det ser man till och med. De bezelsen stör mig för jag är van vid mindre. Ja. Men för någon som inte bryr sig så mycket skulle de aldrig ens tänka på det 2 gånger. Nej. Det är ingen som skulle någonsin fundera på det. Nej. Fingeravtrycksläsaren, Mm. den är bra, men det är en sån här optisk. Så det är Ja. inte den här Ultrasonic. Mm. 2 kameror som inte är riktigt lika stora. Men stort batteri. Japp, den är tjock. Ingen camera bump. Alltså Ja. där är någon halv millimeter eller någonting. Ja. Men det är, du vet det här som vi har snackat om så länge. Mm. Gör den tjockare, stoppa i mer batteri och ta bort camera bumpen. Det har de gjort här. Och det är en fantastisk batteritid på den här. Men så något nedgraderad hårdvara. Mm. Något sämre fingeravtrycksläsare. Det är verkligen inget problem med fingeravtrycksläsaren. Men den är sämre. Ja. Och inte lika mycket AI-funktioner. Ja, för hårdvaran nej! klarar inte. Men ja, Vad sa du? hårdvaran klarar inte det. Men det är samma processor. Jaha. Så att det är bara någon typ av begränsning de har satt in. Är det helt samma processor med alla kärnor, alla Ja, grejer? det vet jag inte. Men det är fortfarande en Tensor G4. Ja. Så, och vad jag har förstått det som så ska det vara någorlunda samma. Hmm. Så jag skulle säga så här. Om du ska köpa en ny telefon till en ungdom. Mm. Perfekt telefon. Jag skulle säga Billig. att min spontana reaktion är att det är en perfekt telefon för en som är på Android-sidan och som inte vill ha allt mumbo jumbo men ändå ha en ny telefon. Ja men absolut. Och någon som inte bryr sig så mycket men det är viktigt att de har Android. Mm. För det här är definitivt alltså jag har sagt det tidigare, Pixel är iPhone, eller Androids iPhone. Den är väldigt hyfsat lik i sin uppbyggnad. Du har vissa liknande begränsningar. Och den är liksom väldigt lätt att förstå och simpel. Snabb, uppdateras i 7 år. För priset, jag tror inte du kan få en mycket bättre Android-telefon faktiskt. Den här är väldigt premium. Jämför dem med till exempel A-modellerna, Samsungs. eller vad heter de? Ja, A-modellerna från Samsung, så är ju de plastiga. Det här är ändå, det är ändå aluminiumram tror jag. Mm. Det är en metall i alla fall. Undrar Ja, om det den är ser- plast på baksidan dock. Ja, det är det nog. Ja, det är Ja. det. Men alltså det är en Plastboxar. väldigt trevlig enhet alltså. Ja, absolut. Den är rapp. Jag skulle aldrig fundera 2 gånger över prestandan. Nej. Det är så här, du märker att den är något liksom billigare i hårdvaran. Men de flesta stoppar den ner, alltså det är som det här plastboxstycket eventuellt. Du stoppar den i ett skal. Och sen använder du den bara av och till. Alltså för den som inte är supertäckig, svinbra. Och den har liksom funktioner för kids. Mm. När du sätter upp den så frågar du, sätter du upp det här för ett barn eller för en vuxen? Väljer du att sätta upp den för ett barn så finns det till exempel så här skolscheduling, alltså den ska spärra av vissa grejer under skoltid och så vidare och så vidare. Mm. Det finns väldigt mycket sådana
funktioner som kan kanske anses vara bra om du ger det till någon som är av yngre ålder. Så det skadar ju inte. Det är väldigt trevligt med trevliga färger. Jag hade kanske inte köpt rosa. Men jag tycker ju att jag längtar tillbaka till lite i alla fall. Det är mer färg inom teknik alltså. Ja, allt ska inte vara svart och grått och vitt. Inte ens vitt. Vitt har ju kommit till det roligare. Sen är jag ju en sån som köper svart på allting. Min laptop är råsvart nu, min telefon är råsvart, min jobbtelefon är råsvart. Jag sa inte att jag kommer vara den som alltid köper det, men jag uppskattar det. Vi vill ha mer färg, men kommer jag använda det någonsin? Det är också så fruktansvärt störigt att Apple släpper de för snygga färgerna ett halvår senare. Du vet när de släppte den här Midnight Green. Den var ju så fruktansvärt snygg. Jag hade ju en sån 11 Pro där och så. Ja. Men varför släpper de ett halvår senare? För? Jag vet inte. Så dumt. Men i alla fall, kan skarpt rekommendera för liksom den lite mindre tech-savvy vännen. Det är absolut inte en dålig telefon. Och för den som kanske är lite mer priskänslig, det är fortfarande väldigt bra telefon för en teknikintresserad som är mer priskänslig. Skulle jag säga. Jag hade ju hellre köpt den här än mycket annat. Ja. Speciellt när du får 7 års säkerhetsuppdateringar. Ja, nej, alltså det är en dunderenhet alltså. Nej, väldigt positivt överraskad faktiskt. Jag trodde den skulle kännas lite mer, jag vet inte. Leksakig. Ja, B. Men det gör den inte. Den gör ett plaststyckbart. Om det nu är ett plast, det måste nästan vara ett plastbakstycke alltså. Om det inte är det så ber jag om ursäkt. Nej, det måste vara plast. Ni hör ju. Jag har ju inte märkt det. Jag har ju haft det i 1,5 vecka. Det är först nu som jag säger, är det plast? Men jag tror det gör mycket att det är metallram. Så bakstycket, det gör den kanske lite lättare. Vad vet jag. Batteritiden är dock fantastisk. Måste sägas igen. Telefonen börjar få bra batteritid. Jag vet. På tiden. Så om man googlar det. Ja. Det är bara ett litet inslag. Ruben har varit och shoppat lite på internet för han såg att Nest Minin utifrån senaste tidens priser, den är ganska högt men den var lite nedsatt under, alltså vi snackar 10-20 kronor. Vad kostar de nu? Jag ska betala 423. Men det är ändå helt okej. Ja. Men den har ju varit ner på 200 spänn vid tillfällen. Men det var senast förra året tror jag. Så att, och jag orkar inte vänta. Så jag köpte en till Nest Mini 2. Och har den nu i sovrummet. Jag var lite splittrad om jag skulle ha den i sovrummet eller i hallen. Men just nu har jag den i sovrummet. Så nu har jag snart en högtalare med Google-kompatibilitet i alla rum. Så det är nice. Ja, men nej, vi har den i alla fall i sovrummet. Och jag har gömt den så att den inte syns. Den ligger liksom gömd bakom skrivbordet. Så att det är liksom så här, det är bara en magisk källa av ljud. Jag gillar det. Okay. Uppskattas och det är väldigt trevligt att ha ljud på ställen. Så om nu tror jag den har gått upp lite, så det är 20 spänn det handlar om. Men gå in och kolla, det är alltid kul att ha en sån. Sen, väldigt liten grej jag vill bara nämna. De har släppt priserna för Nintendo Switch 2. Jag vet att jag pratade om detta för ett tag sedan. Och att jag var sugen, men alltså 6 och 7. Just nu om man kollar prisjakt, det kan ju fluktuera. Men det är en saftig prislapp alltså. Jag tror förra låg på 4 typ. Så du 6 och 7 nu? Ja. Och den där förra var på 4 någonting? Ja, 4 någonting. Och var den så lågt? Ja. Och när jag tittade de amerikanska priserna, innan tarifferna kom, innan tullarna kom, eller de som spekulativa i alla fall, så var det inte så stor skillnad. Nej, men det är också på deals och hur länge de har varit ute och sånt där. Liksom, vilken variant du köper. Och enligt de korta reviews jag har sett så verkar det inte som att den är wow uppgraderad utifrån den tidigare. Men vi får se vart det hamnar. Den släpps inte förrän om 50 dagar ungefär. Så någon gång i juni tror jag det är. Det ska bli spännande att se vad den levererar faktiskt. För min bild är att den här är mer gamer-ish. Ja. Alltså den är inte... nu Nintendo är lite så... har annars varit lite feel-good gaming. Det här känns lite mer hardcore gaming på något sätt. Men jag är väldigt sugen som mycket annat bara för att kunna spela Zelda. Ja.
Så vi får se. Japp. Jag är ju så här, jag sitter ju starkt överväger om jag ska köpa en konsol bara för att kunna spela Formel 1. Mm. Sen insåg jag att jag kanske bara gå och köpa en Xbox-kontroller och köra det på min nya dator. Ja, det borde du faktiskt kunna göra. Det borde man kunna göra. Ja. Koppla in den i tvn och så. Ja, gör det. På tal om Formel 1, fan vad bra det går för McLaren. Det går väldigt trevligt för McLaren. Ja, väldigt bra. Norris har tappat det totalt. Jag vet inte riktigt vad han håller på med faktiskt. Jag tycker det är lack. Det är inte det vi ska prata om. Nej. Sen vi spelade in senast, utan gäst, så har det hänt mycket. Det var mycket bilder. Mycket inom ChatGPT och så här som har hänt. Och det första jag egentligen vill flytta upp är att de har äntligen fått koll på att få in bra text i bildgenereringen. Ja, det var väl på tiden. Ja, det är så trevligt att nu kunna skapa bilder och få in en riktig text. Jag hjälpte min bror med att göra en mockup för en snusdosa. Och som man gör. Han funderar på att starta ett snusbolag och då ville han göra en mockup på hur den snusdosan skulle kunna se ut och gjorde det med ChatGPT. Skitbra. Ja, absolut. Jättebra. Är snusbolag det lättaste att starta? Vi kan prata sen utanför podd om varför och hur. Okej. Ja. Det finns en tanke i alla fall. Ja. Det var det jag ville höra. För att snus i min värld, tobak, det känns som det är ett svårt bolag att starta. Men det kan det vara. Okay. Men jag kan berätta mer sen. Skitsamma. Och sen, alltså vi har testat, eller jag antar att du testar också, deep research för oss som har plus- eller pro-varianter. Jaha, jag har gjort dem så många gånger. Ja, det är så fantastiskt. Alltså, det tar sån jävla tid bara. Det tar tid, men alltså oj. Alltså, jag vill bara säga så här. Vi kommer prata om vi hinner lite snabbt om tullar och tariffer och grejer. Men alltså den här dippen som var på aktiemarknaden och jag fick lite deep research-hjälp utav ChatGPT och välja lite smarta aktier. Det gav utdelning, det uppskattas. Det gav utdelning. Ja. Och jag vet inte, det finns mycket smarta grejer och jag har använt det till liksom att göra research inför poddgrejer. Jag har använt det för att göra research inför, vad var det mer jag använde som var skitbra? Det var någonting med träning. För jag ville ha en liksom grym djupgenomgång utav olika så här, faktabaserade grejer. Skitbra tillägg alltså. Gärna ta längre tid bara för att man får bättre svar. Uppskattas. Är det inte lite spännande hur liksom i början var det ska gå snabbt. Nu är det snarare ja, det kan ta tid så länge det blir rätt. Ja. Och det känns, alltså när du läser igenom det och kollar källor och så vidare, så det är ändå, jag har inte hittat att den har haft fel hittills. Nej. Det kan vara jag som har fel också. Nej, men den är väldigt bra alltså. Den är betydligt mer träffsäker. Ja. Uppskattar väldigt mycket. Men det stora som har hänt på nätet, och jag tror att alla som använt en mobil eller enhet någon gång den senaste, alla de här AI-bilderna på till exempel Gilby eller på olika animerade grejer. Heter inte eller Ghibli. Ja, alltså det här anime-grejerna från Japan. Jag har ingen aning om riktigt vad det är för någonting. Jag har bara sett bilderna. Jag är jättenördig så för mig är det ju stort liksom. Men jag älskar ju anime och manga och sånt. Men och sen så alla de här AI-dockorna där man liksom säger jag är en sån här person och så gör man själv som en docka där man har typ så här jag är en person som gillar sporta, gör detta. Så lägger den in liksom som att du är en Barbie-docka fast liksom utformad som själv och så har du en typ actionfigur och så har du dina olika så här, små grejer du får med dig som typ din, det här är din fotboll, det här är din din väska, det här är din kaffekopp liksom. Hur Ruben skulle den se ut om vi gjorde våra? Jag funderar på om vi ska göra det. Det här var roligt. Jo, alltså det hade varit roligt att göra varandras. Ja. Problemet är med våra spridda intressen så kommer det vara mer accessoarer gubbar i den här. Kamera, mikrofoner, laptops, datorer, handkontroller, bil, Formel 1. Det kommer vara för mycket. DJ. Men det jag egentligen vill prata om, för att jag tänker att alla sätter med bilderna och det är skitkul, jag har gjort jättemånga, jätteintressant, uppskattar. Det har skapat lite debatt kring detta. Att
integriteten i detta av att till en artificiell intelligens och då OpenAI matar den full med bilder, personliga bilder som den då kan träna sig på. Mm. Jag såg någon rolig grej om att Sam Altman med Company fick massa kändisar att använda den här, spred trenden, så blev det en trend och sen så började alla göra det, så fick de hur många miljontals bilder på människor som helst som de kan träna sig på. Japp. Jag vet inte hur mycket som är konspiratoriskt eller inte, men oavsett vad, de har fått det. Japp. Så att det är väl skitbra för den genereraren att den har fått så mycket information. Men jag har svårt för mig själv att veta vart jag ska dra gränsen mot ChatGPT ibland. Hur mycket integritet jag ska hålla eller inte. Mm. Men jag tänker också att mycket av informationen finns, i alla fall på mitt ansikte, redan ute på nätet. Så skulle de vilja skrapa eller ta fram den informationen så går det att ta fram. Så därför är jag inte så orolig. Och sen så allt annat lägger in ChatGPT är ganska liksom, så här försiktig med. Okej, jag ska inte till med för mycket. Men sen så skickar jag mycket av min hälsodata. Så det är 50-50. Jag tänkte säga det. Hälsodelen har vi pratat om förr. Ja, och jag vet inte. Jag tycker det är svårt med integritet. Sen så kan man ju kolla på typ Google Photos. Det är också en sån grej. De har ju hur mycket bilder som helst som de antagligen kategoriserar och tränar sin ansiktsigenkänning på liksom. Ja. Så att det är vad drar man gränsen och liksom, det Alltså, är redan för sent. när det kommer till den delen så är jag ju såld till Google. Så den är ju körd. Ja. Sen kan jag berätta för dig, Ruben, att jag har bilder på dig på Google. Så, som är taggade med ditt namn. Ja. Nej, men, och jag har ju samma sak i Apple och i Google för den delen. Ja. Jag har ju backup där också. Så att det är ju... Jag tror inte det är så stor grej som folk gör det till. Egentligen, det är bara frågan om vilket företag man nu gav informationen till och på vilket sätt. Men jag är inte jätterädd för det. Men jag förstår att det väcker debatt. Ja, det är klart. Däremot, den stora debatten som ändå varit uppe på tapeten flera gånger, det är ju det här med elkonsumtionen och AI. Alltså varje meme så dör ett träd, var någon citat jag såg. För varje vad? För varje AI-genererad meme så dör ett träd. Ja, det är en direkt korrelation, förstår jag. Ja. Ja. Nej, Okay. men... Varför skulle... Alltså, det kanske finns en logik där. Det var ett citat. Jo, absolut. Men jag vill bara liksom spekulera lite kring det här. Vad är korrelationen? Är det energin? Träd för energin kanske? Bränna, men är det energin elda? Från trädet i sig? Alltså det är mängden energi som används. Eller koldioxiden som den kan binda kanske? Ja, men ja. Jag vet inte. Jag ser inte direkt connectionen. Det är ju det som är problemet. Det gör inte jag heller. Nej, okej. Men det är ändå en intressant grej att fundera på. Att liksom hur mycket energi... Jag tror att nu ska ni inte ta mig på orden här, va? Men jag läste snabbt igenom en grej och då stod det att frågan om jag har källa på detta innan jag säger det. Det har jag inte. Jag läste en grej snabbt att just nu så använder, och jag vet inte om det var all AI eller om det bara var ChatGPT, använder mer el än 117 länder gör. 117 länder, ja. Ja. Inte tillsammans, men liksom vad de använder som helhet liksom. Mm. Det är ganska mycket. För mycket skit. Och bara den här grejen, hur mycket liksom det här att man ska vara snäll mot ChatGPT och säga tack och varsågod och det var så lite och du är grym. Varje sånt där tack drar hur mycket el som helst liksom för att vi ska vara snälla bara mot för att du behöver den snurra igång den igen och svara och veta att just det här var snäll svara. Ja. Jag tror fortfarande dock att det är bra för karman överlag. Ja, men jag tror också. Jag är jättesnäll mot AI förutom när den är dum. Då säger jag till den att den är dum och så får den tänka om och så säger jag tack så mycket. Nu men man kanske inte behöver skicka in egna svar med tack. Nej. Det är väl kanske det handlar om. Att om du bara lägger till tack på slutet så är det fine. Men du kanske inte ska... tack så jättemycket för att du fixade det. Det är kanske onödigt för då snurrar den igång igen liksom. Men det är en ändå intressant tankeställning. Liksom. Hur mycket drar det? Sen tror jag att om man drar det till en stor global skala så är det så här, det kanske tjänar in energi någon annanstans, att vi effektiviserar någonting eller att vi minskar. Alltså, hur mycket kan vi dra av på ena eller andra? Hur mycket kan vi göra så att folk lär sig mer grejer? Att folk forskar. Inte för att kompensera det, tror jag inte.
Nej, men att folk kanske lär sig att forska mer och så kommer vi ha bättre framtidsutsikter eller whatever det nu än är. Ja. Liksom. Jag har ingen aning. Men det är en intressant tanke av att AI just nu äter våran begränsade energireserver här i världen. Vi har ju redan passerat, det kom nu i Zero april. Day var Zero väl Day, ja. i Sverige. Var det Inte bara för- Sverige? Om alla i världen hade levt som i Sverige så var det 9 april, eller 10 april så hade resursen tagit slut på jorden. Vi är lite bortskämda. Ja, det är det. Lite bortskämda. Jag hittade för övrigt, om man nu vill kolla på det, det fanns en hemsida som hette typ Greater Planet, Greater Earth, jag länkar om man hittar den, där man kunde kolla hur ens koldioxidavtryck var baserat på lite olika parametrar. Mhm. Den var dock sponsrad och ville att man skulle donera pengar via dem. Jag vet inte hur man kan lita på det eller inte. Så använd inte dem om ni inte gör den research. Men att man då skulle prata om klimatkompensering och så hamnade jag i ett stort djupt rabbit hole och gjorde deep research med AI för att få reda på mer om klimatkompensation och jag vet inte vad står i den frågan just nu. Men Klimatkompensation är inte en perfekt science, nej. Nej. Men med det sagt så var det intressant att få reda på ens klimatavtryck i hur många kilton koldioxidton. Vad heter det? Det heter något annat. Skitsamma. Nej, det heter ton. Ja, det är ett ton. Ja. Ja, det är i ton. Ja. Det Men är, hur det mycket är ingen man hade- specialgrej där. Jag tror att jag hade om det var 3,6 koldioxidton per år eller något sånt där. Och att målet var att man skulle komma ner under 1,2 för då kan alla människor i hela världen leva så. Och så gav det tips man kan göra och inte göra för att leva ett bättre liv. Ja, intressant grej att göra. Absolut. Få ett svart på vitt på vad man kan göra. Sen Jag om man vill ska inte följa- göra... Jag gjorde någon sån någon gång. Innan jag gjorde alla mina resor. Och redan då vet jag att jag fick någon sån där... Ja, det skulle krävas 2,5 jordklot för om alla levde som du typ. Jag bara... Det har ju inte blivit bättre. Tyvärr. Nej. Så att säga. Så, ja. Vi har alla våra brister så att säga. Vi kan alla bli bättre. Speciellt vi i västvärlden skulle jag säga. Ska vi prata om lite tullar och tariffer nu? För att jag läste... Ja, det ändras ju från dag till dag. Ja. Så att jag tänker att vi behöver inte kommentera så mycket. Vi kan bara säga så här va. Haveri. Haveri. Trumpelidump har levt Locko. Trumpelidump. Så. Han håller ju på med insider trading för fan. Ja, det är ett av alla teorier man har. Men bara, snälla. Han skickar ut på Truth Social liksom vad är det, några timmar innan han bestämmer att men vi pausar de här tullarna i 75 dagar. Skickar ut now is a good time to buy. Ja. Och har du då sagt till folk att jag kommer att meddela er när det är dags att köpa innan vi skickar upp det igen. Vilket det där typiskt ser ut att vara. Yep. Men det känns också som att han är så jävla dum. Han kommer ju kunnat koda undan, det. han kommer ju undan för att han skickar ut till alla, inte bara några enstaka. Jo, men om du inte är förberedd så hann du inte göra så mycket ändå. Nej, det var 2-3 timmar, men ja. Jo, men du ska hinna se det, fatta vad det är, våga lita på det, handla. Ja. Nej, jag är med dig. Alltså, jag säger inte emot, men det är väldigt mycket som är väldigt konstigt och hur han räknat ut tarifferna. Folk tror att man har tagit ut det från ChatGPT och bara direkt, vad är en bra tariff för det här landet? Ja. Det är också att de har en sån fantastisk fin formel där du egentligen bara kan kryssa bort 2 parametrar direkt för att de tar ut varandra. Och sen är det egentligen bara, vad är det, skillnaden i deficit. Jag kommer inte säga på svenska ordet just nu. Det är ju trade deficiten på något vänster delat på sig själv gånger... Handelsskillnaden. Ja, men det är väl något sånt där. Så det är egentligen bara handelsskillnaden. Han har alltså då lagt skatt på pingviner. Eller tull på pingviner. Alltså det där är ju också bara min, för att det man har gjort är att man lagt det på ett territorium som tillhör Australien. Fast han har ju specifikt skrivit ut den här jävla ön. Ja, men det är ju för att hindra att Australien inte ska skicka sina varor via den ön.
och kommer Där det undan just skatten. nu inte bor någon. Jo, men i teorin hade de kunnat skicka sina varor därifrån och säga att alla varor går via den här ön och då slipper de skatterna. Så att han skyddar sig mot den. Så den tycker inte jag är så konstig. Sen fattar jag att folk reagerar på att det är en ö som bara... Det är väldigt roligt. Men det är väl, Men det är också att de tror att liksom att de har gått så hårt åt vissa länder i Afrika. Man bara, ja, det kan vara så att de har typ diamanter och guld som ni köper, men de har inte råd att köpa någonting av er. Nej. Det är inte så jäkla konstigt att det är skillnad i hur mycket de köper av er. Nope. Det är också, men det var någon som sa det är så här, jag går inte till tandläkaren och säger, ja, fast jag kommer att tulla på din avgift för att du har inte handlat av mig. Ja. Men jag gick ju till tandläkaren för jag behövde hjälp med tänderna. Alltså, logiken är inte riktigt hemma hela Den är tiden. inte det. Men jag tycker en rolig reaktion på detta är att det som handlar om den här podden lite, det är ju att Apple sägs ha, jag har inte fått detta helt bekräftat, men det verkar vara bekräftat utifrån alla källor jag har hittat. 600 ton iPhones, det vill säga cirka 1,5 miljoner enheter, skickades från Indien till Kina med flyg så de skulle hinna landa innan tarifferna gick igång. Bara för att man skulle slippa skatten. Japp. Och sen bara typ någon dag senare säger han, vi pausar och vi ska göra undantag för elektronikprodukter. Oj. Jag vet fan, det är vändor hit till höger och till vänster. Det enda man kan räkna med är att någon sorts tull kommer ju tillkomma på flera ställen. Och det har ju han sagt sedan dag ett. Så det är ju inget oförväntat. Det jag är lite rädd för är väl hur det här kommer påverka den globala handeln på flera sätt. Japp. Och stackars lilla EU som liksom egentligen inte påverkas på tekniksektorn, för vi handlar ju direkt ut av de producerande länderna. I vissa fall. För majoriteten. Vi handlar nog inte så mycket teknologi direkt från USA. Sen är det är väldigt få saker som mellanlandar i USA skulle jag tro för oss. Utan det går nog direkt, alltså även om vi kanske köper Apple-produkter så får vi dem direkt från Kina eller Indien liksom. Ja, så att förhoppningsvis klarar vi oss ganska bra i EU och Sverige. Men, jag tror inte vi kommer påverka så mycket mer än att vi inte kan sälja lika mycket till USA som ändå är en av våra största kunder. Ja, det är väl det man kan riskera. Men annars, kort och gott, tekniksektorn kan vara ganska lugn i Sverige och EU i alla fall. Som det ser ut just nu. Jag tror inte det kommer finnas lika mycket de här teknikturismen, folk som åkte till USA och köpte billiga teknikprodukter som man kunde göra ett tag. Då när man kunde åka dit och man inte fick 25% moms på allting. Men för att se vart det utkristalliserar sig och vad som händer, men det är turbulent något utav helvete just nu. Det kan man säga. Det var nog det sista jag ville nämna den här veckan, tror jag. Och där tycker jag att vi avrundar. Om vi har sagt någonting märkligt, man vill tipsa om framtida gäster eller ämnen, så kan man mejla till oss på kaktech@gmail.com eller skriv till oss på Instagram eller TikTok. Det är nog där man når oss lättast. När man lyssnar på den här podden antar jag att man lyssnar i sin favoritpoddspelare. Då ska man passa på att prenumerera för att inte missa de framtida avsnitten som ni tipsar om. Och de framtida gästerna. Lämna också gärna en liten recension, en liten tumme upp, en like. Det gör att fler hittar podden. Ju fler som hittar podden, desto bättre show kan vi göra. Vi har gäst på gång. Vet inte riktigt när det är om någon I maj månad. någon gång. Det är en maj någon gång. Vi har gäst på gång i alla fall. Så det händer saker hela tiden. Så missa inte det. Vill man stötta podden så kan man göra det via buymeacoffee.com/kaktech för att ge oss en liten donation. Men om man vill stötta oss utan att det kostar dig något extra så kan man passa på att använda våra länkar när man handlar på Amazon. Då tas en liten marginal av Amazons vinstmarginal. Kostar ingenting extra som sagt, utan vi får en liten kickback för att vi hänvisar er till Amazon, så att säga. Det känns som att det gick väldigt, väldigt fort den här gången. Det känns som att jag missade någonting. Recension, betyg, prenumerera. Man kan mejla till oss. Jag har en fantastisk whiskyröst, hör jag just nu. Väldigt trött röst. Då tycker jag vi säger tack och hej för denna veckan, så hörs vi igen om 2 veckor. Det gör vi. Ha det! Ha det!